low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in my garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun now. Consider your message received. You said you couldn't take this too seriously. Cause I never wanna play happy family with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan. Still have fun now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn. No one ever wanna play happy families with you, but like having you around. This is a flash in the pan. We can still have fun now. Yeah, we can still have fun now. Oh, we can still have fun now. Det är päls också, det kallas det för. Det brukar det vara för grejer. Man brukar vara vita. Ja. Men de brukar vara så. Så. Mm-hmm. Inte runda. Nej, mm-hmm. Raka. Okej. Vad är det där? Choklad, varm choklad. Varm choklad, men för att jag vill inte ha... Jag vill inte ha... Vad heter det? Jag vill inte ha... Du får äta bara laktos i mjölk. Nej, det tror jag inte. Mamma, det är inte fråga. Det har du kanske. Jag vill inte ha griddig, va? Det är därför. Nej, men det är inte laktos i mjölk. Det blir samma sak. Men det är kalla, mamma. Tjena! Vi faller. Hur kostar frysiken? Vilket? Man antar guys, man antar. Hur mycket? 35. Hejdå! Hejdå! Har du semester? Ja, jag har semester till 10 augusti. Jag jobbar denna veckan. Ja, jag jobbar ju där borta. Ja, här är Maria. Thank you guys for watching.